måttlig sikt i nederbörd. Från ikväll väst 5-10 meter i sekunden och god sikt. Och därmed var det slut från Bantmöller på SMHI. Och nu är det hög tid för Ekots lördagsintervju. I stolen sitter kulturminister Marita Ulfskog. För frågorna står Inger Arenander och Thomas Ramberg. Välkommen hit, Marita Ulfskog. Tack så mycket. Hur trivs du med regeringens politik i Afghanistan-frågan? Jag tror att jag otrivs som de flesta med att tvingas ta ställning till ett omfattande bombkrig. Samtidigt så är det så att vi är helt ense om att så länge vi kan stödja oss mot folkrätten och mot FN så är det ändå de svåra besluten vi måste stå för. Statsministern har ju gett Storbritannien och USA sitt fulla stöd. Ska man tolka ditt svar som att du också gör det? Jag tycker att statsministern och regeringen och även jag har gett ett stöd som hela tiden har skjutit fram folkrätten och FN. Inte agerandet från USAs och Storbritanniens sida, utan vårt stöd har hela tiden varit agerandet från FN och vår syn på folkrätten. Vad är då din syn på USAs och Storbritanniens agerande? Jag har ingen anledning att recensera dem, utan det viktiga är att vi som ett litet land måste hävda folkrätten alldeles särskilt. Därför att som litet land så är det vårt enda skydd om vi själva skulle utsättas för något övergrepp. Och det är faktiskt vad vi har gjort genomgående hela tiden, hur svår debatten än har varit. Och det är klart att det finns ju ingen som tycker att det är lätt eller roligt, någonting man väljer att tvingas acceptera och till och med stödja ett bombkrig, självfallet inte. Och just nu är det ju väldigt knepigt, vi vet inte vad som kommer att hända framöver. Det fanns ju en opinion, och finns en opinion i partiet som har krävt bombstopp. Vad tycker du om det kravet? Det är mycket naturligt, och den finns i flera andra partier. Den finns bland väldigt många vanliga medborgare som inte har partipolitiska uppdrag, och särskilt bland kvinnor. Det är klart att det här var en jättefråga också på den socialdemokratiska partikongressen. Jag förstår det. Och samtidigt är vårt enda värn, om vi tänker lite framåt på vad som skulle kunna hända Sverige, att vi måste i alla lägen, även de mest obekväma, hävda folkrätten. Och vi följer FN. Man kan tycka att det ligger någon slags passivitet i det, men vi för ju hela tiden en diskussion också med FN kring detta. Det finns ju de som tolkar folkrätten på ett annat sätt, till exempel Vänsterpartiet, och som säger att det här stödet är inte givet från den svenska regeringens sida. Varför tolkar du folkrätten så att det är det? Alltså, vi utgår ju från klassisk svensk utrikespolitik. När det gäller även Afghanistan-frågan. Vi utgår från den tolkning som görs i FN. Vi stöttar FN. Vi tycker inte att det här är en situation där vi bör avvika. Jag tycker att Vänsterpartiet agerar ganska populistiskt i den här frågan. Man försöker göra någon alldeles egen tolkning, för vilken jag inte har hört något väldigt övertygande argument sakligt sett, utan de spelar på naturligtvis de här känslorna som många av oss har. Att det är en obehaglig situation. Det är civila som kommer till skada. Det är kvinnor och barn som far illa. Varför hade de fel på partikongressen som krävde bombstopp? Jag vill inte döma folk och säga att några har fel och andra har rätt. Men hävdandet av folkrätten, det är grundläggande för ett litet land som vill hävda sin självbestämmande rätt. Den formella frågan är klar, men ändå finns det företrädare i ditt eget parti, tunga namn i ditt eget parti, som ansåg på kongressen att ett bombstopp skulle man kräva nu och att det var förenligt med socialdemokratisk utrikespolitik. Varför har de fel? Jag tycker att det hade varit ledsamt om det hade funnits någon på den socialdemokratiska partikongressen som hade krävt bombstopp. Därför att det skulle kunna uppfattas som att vi var ett parti som var fullständigt övertygade om att partiledning och regering har 100% rätt från början. Vi skulle kunna uppfattas som ett väldigt hårt och icke-empatiskt parti. Jag tycker det var en väldigt bra debatt.
Varför ska, varför ska andra stå för det empatiska? Om du säger att det inte är din åsikt, men det behövs för att man ska verka empatisk. Nej, men så kan bilden bli utåt av att här är ett parti som är en betongmur. Alltså vi för inte en diskussion kring de här frågorna. Vi har fört en diskussion under hela hösten kring detta. Och att den, om den hade uteblivit på partikongressen, då hade det varit väldigt illa, tror jag. Därför att det här är en jättefråga för oss. Vi tycker att det är besvärligt. Det är klart att det skaver på alla. Men nu befinner vi oss i den här situationen och det går inte att göra en alldeles egen tolkning av folkrätten bara därför att det skaver just i det här läget. Vi gör enorma insatser för Afghanistan. Det har vi gjort under 20 års tid och vi kommer att fortsätta att göra det. Men just i denna fråga så finns det ingen enkel väg ut. Du har velat ha en lag som hindrar enstaka ägare att bli för mäktiga på mediemarknaden. Och nu blir det ingenting av med den här lagen. Varför inte? Därför att vi inte fick tillräckligt stöd, tillräckligt brett stöd i riksdagen bland de andra partierna för att genomföra den grundlagsförändring som det här kräver. Varför räcker det inte med den majoritet som ni har? Vi vill inte lägga grundlagsförändrande förslag bara med stöd av våra samarbetspartier. Det är en gammal princip som vi har. Man lägger inte den typen av förslag om man inte har stöd över blockgränsen. Vi hoppades ju att vi skulle ha stöd från det parti som var med och la förslagen om de här grundlagsförändringarna, nämligen Centerpartiet som fanns med i den utredning som ligger till grund för det här. Men vi kunde inte få det entydiga stödet och då kunde vi inte lägga förslaget. Varför, om den här frågan är så viktig som du säger att den är, varför tar du inte strid om den, lägger ett förslag till riksdagen och räknar med och hoppas att få den majoritet du behöver? Centern har inte sagt nej definitivt. Det här var en diskussion som jag förde med mig själv och med andra under några veckors tid. Jag kommer ju att försöka föra den diskussionen, den debatten. Men att lägga ett förslag i en så viktig fråga och bara ha det egna partiet och två samarbetspartier med sig, så gör vi inte i Sverige. Och jag beklagar att det är så, men vi gör helt enkelt inte det. Vilken väg ska du gå nu då för att nå ditt mål att få någonting som hämmar mediekoncentrationen? Det finns ju en del inslag i andra delar av mediepolitiken som i alla fall försöker motverka ytterligare koncentration. Det finns en särskild paragraf i det avtal som staten har med TV4. Det finns en särskild paragraf i det nya regelverket för den kommersiella lokalradion. Det finns i högsta grad som grund för att vi inte vill ha privata monopol när det gäller distributionen utav till exempel television. Därför att de som sitter på distributionen, de bestämmer till slut väldigt mycket över innehållet om man inte har en konkurrens där utan privata monopol eller statliga monopol. Då är det något som är väldigt negativt. Men det här har funnits och du har inte tyckt att det räckte utan du har också velat ha en speciell lagstiftning. Vad ska du ersätta den ambitionen med nu då? Ska du bara ge upp tanken? Nej, jag hoppas att jag slipper ge upp tanken. Alltså, i och för sig har jag varit helt klar på att det jag tror i alla fall inte, jag kan ha fel, men jag tror inte att det är meningsfullt att komma tillbaka med ett förslag om ägarkoncentrationslagstiftning efter nästa val. Därför att det är klart, då kan man komma tillbaka och så kan man få en lagstiftning från, vad blir det, från 2007. Jag tror att medielandskapet kommer att vara så totalt förändrat vid den tidpunkten att det inte är särskilt meningsfullt. Men jag kan ha fel. Tiden har gått förbi då, helt enkelt. Ja, då tror jag tiden. Jag tror att det var det här. Så det här var sista chansen? Ja, jag gör den bedömningen. Jag kan ha fel, men det är min bedömning. Och då måste man söka andra vägar. Det finns ju de som hävdar att den befintliga konkurrenslagstiftningen faktiskt går att använda även på medieföretag. Sen finns det två viktiga utredningar som har sagt att det inte går, mediegrundlagsutredningen och även den här ägarkoncentrationsutredningen. Men de kanske har fel. Det kanske är så att man i viss utsträckning kan använda den befintliga konkurrenslagstiftningen så att man inte får ägna sig åt samarbete som är konkurrensbegränsande eller utnyttja dominerande ställning och
Kanske till och med när det gäller förvärv av andra medieföretag. Så det är det spår som vi vill få titta närmare på. Är det så? Det här har ju varit en väldigt viktig fråga för dig. Du har talat länge om att få någonting som bryter mediekoncentrationen. Du har varit kulturminister i 5, snart 6 år. Vad har du egentligen åstadkommit på det här området? Det som har åstadkommits, det var det jag räknade upp. Alltså, vi har en förändring av den kommersiella lokalradion som jag tror kommer att innebära en viss ökad äckarsvikt. Men när det gäller att få en lag mot koncentrationen så är väl resultatet lite dystrare? Ja, att få en lag mot ägarkoncentrationen, det har jag ju gett upp. Just nu i alla fall. Det har regeringen gett upp. Vi hade ett starkt stöd också från partikongressen som fattade ett beslut om detta i ett ganska sent skede av processen. Men vi kan inte genomdriva sånt som vi inte har ett kraftfullare stöd. Men man summerar din period här som kulturminister med den här ambitionen. Har mediamakten blivit mer spridd eller mindre spridd? Det finns en del som tycker att den blir mer spridd. Jag tycker de har fel. Jag tycker att den har ökat kraftigt under de 6 år jag har varit kulturminister och låt oss säga under de senaste 10 åren. Det har ju också att göra med att medierna smälter samman. Det vill säga man utnyttjar telekom, alltså den nya tekniken på ett sånt sätt så att olika medieformer smälter samman. Vi har fått väldigt mycket av ägande på så sätt att samma ägare sitter på distributionsapparaten som på innehållet. Så det har varit en utveckling som jag inte har kunnat motverka på det sätt som jag skulle önska, som regeringen inte har klarat av att motverka. Och jag tror ju för sig inte att en ägarkoncentrationslagstiftning skulle ha inneburit något paradisiskt ändrat förhållande, men det hade varit en utav flera pusselbitar. Och just nu så tror jag att vi måste söka andra vägar för just den delen. TV4 ska nu få sända reklam mitt i programmen och även i filmer. Varför det? Det har att göra med att vi ju inte har samma reklamlagstiftning som EUs medlemsländer, utan vi har en alldeles egen. Vi har ju mindre av reklamtid tillåten i svensk reklamtelevision. Dessutom så har vi ju totalförbud mot barnreklam. Jo, men nu ska och dessutom har vi då haft förbud mot att göra avbrott i programmen. Förbudet när det gäller avbrotten, det har vi motiverat med att vi vill inte att vi som tittare ska bli störda av dessa avbrott. Nu har TV4 valt att under en lång tid systematiskt kringgå lagstiftningen och göra ganska långa program som bryter det riktiga programmet. Och man kan tycka att de har haft framgång i sin sabotageverksamhet. Men det viktiga för oss har varit utgångspunkten att detta stör tittarna mer än om man tillåter reklamavbrott. Och därför så föreslår vi en förändring. Vi har ju för sig inte fattat beslut om detta än, men det pågår ett arbete i regeringskansliet. Så slutsatsen måste bli att det lönade sig att kringgå reglerna, för TV4 i alla fall? I just det här fallet skulle man kunna säga det, men vår utgångspunkt har inte varit det, utan det har varit störningen utav oss som tittare. För det var hela motivet för att vi inte ville ha samma reklamregler som EU. Om man sammanfattar det här då, du har gett upp tanken på att lägga en lagstiftning för att minska ägarkoncentrationen. Du har då gett upp, kan man säga, när det gäller TV4 som då kommer tjäna pengar på den här reklamen. TV4 ägs till stor del av en av de viktiga mediefamiljerna i Sverige, familjen Bonniers. Så på två håll kan man säga att de har, inom situationstecken, sluppit lagstiftning. Hur går det ihop med dina politiska ambitioner? På de två punkterna så har vi inte haft ett tillräckligt stöd av verkligheten av andra partier så att vi har kunnat driva vår uppfattning. För det är ju inte min privata utan det är regeringens uppfattning. Och det är ett ganska gott exempel på hur stark mediemakten är och hur stark den utveckling är i Sverige och i världen som handlar om ökad ägarkoncentration. Så här är det misslyckande på två kanter kan man säga med dina utgångspunkter? Ja, fast det betyder inte att vi har gett upp, utan jag tror att vi kommer att försöka komma tillbaka. Men då handlar det framförallt om två gamla vanliga kort, nämligen en stark public service och att vi inte ska ha privata monopol när det gäller distributionen av television. Marita Ulfskog, kulturminister, säger det, och därmed är vi inne på
marksänd digital tv en annan stor fråga för dig. Regeringen tycker att vi ska titta på marksänd digital tv. Ska jag göra det måste jag först köpa en dyr box. Sen ska jag betala en uppläggningsavgift på 100 kronor. Sen ska jag betala 295 kronor per år för ett programkort. Sen ska jag köpa ett paket. Det är 15 olika kanaler. Basutbudet, det kostar 139 kronor i månaden. Sen har jag min vanliga tv-licens som kostar lika mycket i månaden. Varför ska det kosta så mycket? Ja, det här är egentligen fortsättning på förra frågan. Ska det vara privata monopol som verkligen inte bedriver någon ideell verksamhet som bestämmer precis hur du ska få televisionen hem till dig och som om 10 år då kan bestämma precis vilket utbud du ska få? Det vill säga att om det är då medieföretaget X som äger distributionsapparaten och samma medieföretag som står för innehållet, då får du inte mycket till mångfald, då har du ingen valfrihet utan då får du bara det utbudet. Det är ju detta det handlar om, alltså att på en stenhård mediemarknad eller telekommarknad egentligen, försöka se till så att vi inte hamnar i privata monopol som begränsar vår världsbild, och det är kolossalt viktigt. Sen att det är en massa problem som handlar om kostnader och långsamhet och teknikproblem på vägen, det får man väl leva med. Det har ändå gått betydligt snabbare med den digitala marksända televisionen än med till exempel den bredbandssatsning som vi har beslutat om i regeringen också. Men hur mycket är det rimligt att det kostar varje månad? Det här som vi drog exemplet, det är ju då den här digitala marksända kostnaden som det skulle bli. Vad ska det kosta per månad? Vad är rimligt? Jag vill inte sätta upp några rimlighetssummor därför att det där är ju ingenting som regeringen beslutar om, utan det är ju ett företag som gör det, och det kommer säkert vara flera företag som blir involverade i det så småningom. Så det kan inte jag bedöma. Det får man göra som konsument. Vad är värt att satsa på det? Och det är klart att kostnaden är ett hinder. Jag tycker det är viktigt att man försöker ordna miniboxar, alltså enkla boxar som inte kostar så mycket, och framförallt att public service inte ska kosta något utöver det man betalar på tv-licensen. Alltså om några år då kommer man ju bara kunna titta då på digital distribuerad tv, eftersom det här vanliga nätet ska stängas av, är det meningen. Om man inte vill betala de här pengarna det kostar men ändå titta på tv, vad har man för alternativ då så småningom om några år? Ja, alltså vad det handlar om, det är ju att all distribution utav television, vare sig det är satellit eller kabel eller marknät, där får vi en förändring av tekniken. Det distribueras inte analogt utan digitalt. Det stridsfrågan handlar om är, ska vi bara digitalisera då de här privatägda distributionskanalerna och hamna i ett privat monopol? Du betalar ju för det om du har det via kabel eller om du har det via satellit. Mycket mer pengar kanske än med det andra alternativet nu under den här övergångsperioden. Och ska vi låta då den här infrastrukturen som råkar vara samhällsägd och som är enda garanten för att alla hushåll faktiskt i princip kan få television hem, ska vi överge den för att det är vissa problem inledningsvis? Jag tycker inte det. Men med detta sagt då, när det här nätet finns fullt utbyggt och täcker alla hushåll, om jag inte vill betala den här kostnaden per månad, alla grundavgifter och paketavgifter, utan bara titta på den vanliga Sveriges Television. Ja, men det är klart. Det ska alla kunna göra. Och det ska inte kosta någonting mer än en licens? Det ska inte kosta mer än licensen, det är alldeles självklart. Varför blir det inte så nu då? Nu går ju de här erbjudandena ut. Då måste man betala de här 139 kronor. Ja, men det är för att du kan titta i det analoga nätet på public service fortfarande. Men sen ska det bort? Så småningom när det alla hushåll kan nås av digital television. Det är klart att då kan man släcka ner det analoga nätet. Därför att nu kör vi med dubbla nät, det som kostar väldigt mycket för samhället. Mm. De här paketen då, 15 kanaler för 139, varför får jag inte välja vilka jag vill se? Måste jag välja skräpet på köpet, varför måste det vara så? Ja, jag kan inte svara på det därför att vad regeringen gör, det är att... Varför vill du inte göra något åt det? Nej, men därför att det ska inte regeringen lägga sig i, och vi kan varför inte lägga ska ni inte sig det? Där. Nej, men vi ska inte sitta och bestämma exakt vad saker ska kosta och nej, men varför kan ni inte bestämma vad jag får välja på? Vad är skälet till det? Om ni nu vill slåss för det här och tycker att det är viktigt för public service och så vidare. Vi sitter inte och bestämmer över programtablåerna i radions P1 heller, att nu ska ni köra lördagsintervjuer och nu ska ni köra andra intervjuer. Vi ska inte ägna oss åt sånt. Vi är en demokrati och det finns ingen statstelevision eller statsradio.
inte heller digitalt. Du har sagt nu några gånger att det ska byggas då ett digitalt marknät, en distributionssätt för radio och tv. Staten har ett företag som heter Teracom som har fått uppgift att ordna det här. Nu räcker inte pengarna, säger de, för att göra det. Vem ser felet? Ja, det är svårt att säga, peka ut någon enskild. Vad vi har gjort från statens sida, det är att vi har sagt att vi vill att de omstrukturerar företaget, att de koncentrerar sig på sitt kärnuppdrag. Och sen får vi återkomma och se hur vi kan stötta företaget ytterligare. Varför får de inte pengar så det räcker? Företaget bör först göra en del saker som handlar om att koncentrera sin verksamhet på kärnuppgiften, och sen får vi återkomma från statens sida. Om inte det räcker som de har nu, hur mycket mer pengar tänker ni lägga in i det här? Det är inte jag beredd att prata om alls idag, utan det viktiga är att de omstrukturerar sin verksamhet, pressar sina kostnader, gör sig av med verksamheter som inte behövs för att stödja kärnverksamheten. Och sen får vi återkomma från statens sida. Radiochefen till exempel har hotat med att sluta med de här digitala sändningarna om inte hon får mer pengar till det här. Hur ska du hindra henne från att sätta det hotet i verket? Det kan jag inte hindra henne från, utan vad vi har sagt i det förslag som sedan antagits av riksdagen om den så kallade digitala radion, DAB-radion, det är att kostnaderna för DAB-radion ska minska. Varför har det blivit så här, och vilket ansvar har du för att det här problemet uppstått? Att det är sådana ekonomiska bekymmer med att få till det här nätet? Alltså alla teknikskiften är väldigt komplicerade. Man kan säga, om vi tar ett teknikskifte som skett på marknaden, när vi gick från de här gamla vanliga 45-varvsskivorna till CD-skivor. Det var ett teknikskifte som skedde på marknadens villkor. Det tog 12 år. När det gäller den digitala marknaden och televisionen så har det gått snabbare, betydligt snabbare att introducera den bland oss som är tv-tittare. Men det kostar mycket pengar. Och det finns säkert saker som jag hade kunnat göra annorlunda. Jag tror att det var ett stort missgrepp att vi från regeringens och riksdagens sida sa att bara, ni får bara bygga ut i 50% av landet till att börja med. Så att vi la ju en hemsko på dem. Och sen är det möjligt att vi var lite för generösa med att släppa in alla som ville sända i det digitala marknätet från början. För att det är klart att det har varit ett problem att MTG har legat och blockerat ett utrymme under lång tid och vi inte har fått in program som har varit attraktiva och som inte har kostat en massa extra pengar. Vilka konsumenter är det som frågar efter den här tekniken? Ja, det är 1,3 miljoner tv-hushåll som enbart är beroende av det digitala marknätet, av marknätet för att kunna se tv överhuvudtaget. Som alltså ser tv enbart via marknätet. Om de i framtiden ska kunna få television så måste de då ha tillgång till ett digitalt marknät. Förutsatt att man bygger ett digitalt marknät och inte har något analogt naturligtvis. Frågan är ju, vem behöver det digitala nätet? Vem har frågat efter det? Ja, man kan säga att det i och för sig inte är så att vi som tittare tänker på vilken typ av teknik som vi får utbudet genom. Det finns en massa underliggande ekonomiska krafter bakom det. Helt enkelt att frekvensutrymme, det är något som det är ont om. Det är en ändlig tillgång. Och man får in 6 gånger så mycket på samma utrymme med digital teknik som med analog teknik. Så det är samma teknikutveckling som vi har på alla andra områden. Så det digitala tar över på alla områden. Och då vore det väldigt konstigt om det inte tog över en utav de 3 distributionsformer som finns för television, just därför att den distributionsformen, det nätet, råkar vara samhällsägt. Marita Uskog, du har ju varit fri debattör tidigare, en radikal socialdemokratisk röst i debatten. Nu har du varit statsråd några år, vilket var roligast? Det är alltid roligare att aldrig behöva ta ansvar. Men det var roligast när jag var fri debattör. Det var roligare att vara fri debattör, men samtidigt så är jag en ansvarskännande människa. Och vill man förändra världen, då måste man faktiskt inte bara snacka, utan man måste göra någonting, och då måste man ta ansvar. Det känns ibland. Vill du fortsätta som statsråd? Det tar inte jag ställning till, utan det tar regeringsbildaren ställning till. Först ska vi vinna valet. Men du har ju ett visst inflytande. Skulle du inte vilja så hjälper det inte vad Persson tycker. Vad tycker du själv? Nej, men jag diskuterar inte sådana frågor, utan jag tycker att jag har det roligaste uppdraget i regeringen.
Det går en del rykten om att du inte tänker fortsätta efter valet. Va? Ja, vad det går mycket rykten. Vad säger du om dem? Nej, jag säger ingenting om det, utan jag säger att jag har det roligaste uppdraget i regeringen. Det får bli sista ordet. Tack så mycket, Marita Ulfskog, för att du vill vara med i Ekos lördagsintervju. Inger Arenander och Thomas Ramberg intervjuade Marita Ulfskog. Och den här intervjun sänds en gång till ikväll efter 7-nyheterna. Och man kan också lyssna på den på nätet om man surfar in på www.sr.se. Nu, da capo.